Desto enklare, desto bättre. Mm. Det är därför det blir elegant. Det ska inte vara smala positioner och parallella fötter. Så fort, om jag inte går därifrån, så fort jag öppnar för mycket så kommer ju den där känslan av webb. Du har en bra öppen kroppshållning, det betyder att du är här. Nacken är ju horisontellt så att man tar bort gamnacken där och inte tittar ner. Så att man är här. Och sedan det som är jätteviktigt just för den eleganta är att man ska ha höfterna måste vara med. Om du, även om du har en fantastisk bra kroppshållning och går ju precis med parallella fötter och smala position och inte har höfterna med, se ut så här. Titta bakifrån. Så. Det blir väldigt ställt och tråkigt. När höfterna och fötterna är med så är hela kroppen med. Och då blir det så. Så man tar ett steg för steg. Det där kommer höften. Där. Så måste du ha en liten lättare sträckning i knävecken. Där. Pam. Tum. Förstår du? För om du har den här böjningen, det är det som leder till syndrom med giraffen och kamelen. Och sedan står man fram eller bak. Så att det måste finnas den sträckningen där. Och bakifrån så ser höfterna ut så. Resten gör ju klacken. Just känslan, den tar ju upp ens rumpa lite högre upp. Och man får ju den här öppen kroppshållning lite lättare just med de klackar. Sedan är ju det också rent psykologiskt. Så ska du inta den platsen när du sätter på de här klackarna. Så måste du våga. Du måste stå just för betydelse av den här. Det här är ju en symbol för kvinnlighet, status, ja, och så vidare. Och klacken alltid först, det är gyllene regeln. Klacken alltid? Alltid först. Och man missuppfattar det här att man tror att man ska gå så här och klacken där. Men det gör vi ju inte. Den kommer ju där. Och det här kan man ju höra i alla filmer. Du ser någon som går i klacken. Klack, klack, klack.